Ja, gott folk. Nu har jag hållit på och jävlat lite med min familj här. Vi ska faktiskt ge oss iväg, tänkte jag. Jag har precis fixat att vi får låna svärfars bil faktiskt. För jag tänkte att vi skulle åka iväg till mina föräldrar en sväng. Nere i Ljungaverk. Så att ni ska faktiskt få hänga på när vi åker iväg dit. Och se lite grann. Vi ska filma lite grann om hur det ser ut då, efter vägen där och grejer, tänkte jag. Så stay tuned. Du är så söt. Här är kvick. Hej, kom in. Tjenare, kille. Tjenare. Vad är det? Oj, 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 oj. Tjena, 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 tjena. Tjena, tjena, tjena. Ah, våra parvel är här någonstans. Ja, som sagt, då är vi ner hos mina föräldrar här då. I Sörhångsta heter det. Ligger lite där innanför Ljungaverk bara. Och det här är ett paradis, det kan jag ju lova er. Titta, här ska ni se hur fint det är. Det är så fint på det här området. Ja. Min pappa har fått nippran på att hålla på med plantering just nu för tillfället. Kolla här! Jag kan gå in och filma en gurka som växer här.
Finns det gurkor där inne? Oj, oj, oj. Jag ska bara ta mig in här också. Var tar vi gurka någonstans då? Står det bakom mig? Det kanske är bitterfina från det här hållet. Ja, där inne var det. Där inne var det ganska varmt. Här är det mycket plantage. Nya plantagen. Ja. Väldigt mycket. Ja, det är en jättekul hobby och bra för dem att hålla på med det här faktiskt. Titt ut. Då är det tomat. Hej hej. Hej hej. Då är det tomat. Ja, det är så underbart det här stället. Det här är ett av de finaste ställena jag vet om i alla fall här i byn. Och ja, det är bara så trevligt här. Och så mysigt. Och så härligt att vara på. Bara gå runt och liksom mysa. Det är så skönt, så det finns ju inte. Det är, kolla här. Kolla fint där. Ja, gott folk. Annars händer det inte så mycket här nere just nu. Jag tänkte väl att vi kanske skulle fika lite grann. Dricka lite kaffe och sådär. Här är mer att hålla vad han planterar. Nej, inte för framåt hösten. Nej, vi fick ingen fika framåt hösten. Nej, hitta Bobbykaren också ut och åker runt med. Ja. Ja. Ja, så går och sätta mig framför bredvid farsgubben här och prata lite med honom. På ljugarbänken. Ska vi sitta här och ljuga han och jag. Så vi återkommer så fort det finns något intressant att se. Ja, med allting här. Den här kommer det nog vara en hel del. Kommer täcka sig. Det blir bra solskydd. Ja. Sen har vi ju förberedelse. Idag var jag hos Erik Kjellsen och hämtade matta där jag lagt över den kväll så det ser om det kan släppa. Ja, den är ju rejäl i alla fall, det kan man ju säga. Jag bara väntar på att den ska bli röd. Ja, den blir röd den här. Den ska bli röd. Och här, det här är chili också. Här har vi lite chili och grejer också. Ja, och där uppe också. Här har vi ännu mer. Och här ska vi broccoli. Är det broccoli här borta? Broccoli. Broccoli. Mm. Alltså äter du allt det här? Ja, alltså, och det där är Vincents tomat. Ja, det är Vincents tomatlanta. Den kommer då... Kommer från dagis. Och gud vad den har tagit sig. Ja, det kommer tomater inom en vecka ska jag tro. Ja, då får vi komma hit och äta tomater inom en vecka. Här har vi en isbärssallad. Ja. Och slanggurka under. Där har vi ett spindelväv. Och här är västeråsgurka. Vart hos oss? Här nere. Och där är slanggurka. Då får man bara äta med slang. Mm. Jag vet inte om jag får med fåglarna, men det är världens fight alltså. Det är fan battle alltså. Någon fågel har tagit någon annan fågel ägg. Ja! Då har vi kommit hem efter våran lilla resa bort till mina föräldrar. Jag skulle ha filmat lite grann när jag kom hem. Men jag kunde tyvärr, eller när vi for och sådär. Men jag kunde tyvärr inte för att
batteriet var jättedåligt i kameran. Och jag har glömt stänga dörren. Det har ju varit jättemörkt, så nu tänder vi lyset. Men i alla fall, vi har kommit hem nu. Och sådär. Och vi passar på att hämta på, hälsa på en god vän som heter André faktiskt. Som också har en sommarstuga faktiskt. Nere vid mina föräldrar. Eller ja, det är borta för mina föräldrar. Det är en bit bort. Bort mot Ånge och sådär. Om ni undrar varför jag tittar som jag gör så är det för att jag kollar i fel monitor hela jävla tiden. Jag kollar på monitorn hela tiden. Det är något problem jag har. I alla fall så har vi faktiskt varit här och plockat rabarber. Och som ni ska få se nu så är de jävligt stora. Alltså, det är jättestora rabarber. Alltså, checka bladen. Och jag zoomar alltså inte ens. Och jag har inte för stora bilden eller någonting. Det här är alltså, det här är fan bland de största rabarberna jag har sett. Och där syns en sån där också. Men i alla fall så har vi väl inte så jättemycket och säga mer idag. Utan nu kommer vi att försöka redigera den här videon så fort som möjligt så att ni får se den. Nu kommer min familj in genom dörren också. Därför låter det som det gör i bakgrunden just nu. Det är för att min son är så envis på att han ska stänga dörrar och ger. Så, nu är vi hemma i alla fall. Och vi ska nu sätta oss ner och redigera denna video. Oj, vad mörkt det blev. Gud, vad mörkt det blir när man har med ljuset. Herregud, vad mörkt det blir. Jag har ingen sån fejkad sol. Men vi ses säkert i nästa video. Ha det bra. Hej då.